var vi på Malmö station och vi ska till Ystad. Och det är, vad är det för det idag? Det är onsdag. Nu rullar det ett tåg här. Det var det tåget vi tog till Malmö. Jag tänkte jag vloggar inte i Arlöv en gång till. För helvete. Någon matta får det vara. Vi får vänta i en halvtimme i genomsnitt. Okej, okay, det är 20 minuter kvar tills vi ska vänta. Är det exakt på tiden? Det är ganska mycket folk, men det är väl på tågstationer som vanligt. Men ja, det får bli som det blir helt enkelt. Det enda är att jag ska inte tappa telefonen. Men ja, i fortsättning kan jag. Då var vi framme i Ystad. Och tåget har precis kört förbi. Så yay! Jag räknar inte vagnarna. Jag gjorde faktiskt inte det. Nu gör vi vad då? Letar upp det restaurangen och äter pizza och åker hem igen. Ja. Nej, jag går bort den redan. Vi försöker hitta någonstans och att det är lunch faktiskt. Men det är så himla fint. Och vad tar jag? Lite svårt att gå från när det kommer att möta. Så. Och en salongrismys. Där står jag också i en liten bit. Nu det blev ett annat fik, en expressohas faktiskt. Jag vet inte vad denna heter, men den ser väldigt god ut och den är lite grönaktig. Lite möglig. Nej, det är pistache. Men i alla fall, och en stor latte. Och mamma betalade, tack så mycket. Ja, då sitter vi på restaurang och ska äta 3:30 och ja, vi har så mycket om ursäkt att det inte har blivit så mycket filmande, men affärerna ligger så tätt in på varandra så det blir så svårt att filma tycker jag. Men i alla fall, vad har vi varit inne på? Dressman, hittar ingenting där. Kjell & Company. Någon annan klädesaffär mamma ville in på. Så det tittas på folk, bara chillat. Och ja, vi ska väl sitta här i genomsnitt en timme eller någonting sånt och bara äta gott. Ska ha pizza igen. Hemma tillbaka igen. Hitta ingenting i Ystad faktiskt. Tyvärr, jag behövde ju underkläder på Dressman. Men de hade inte. Så det blev XL Dressman här istället. Och där hade de. Jag köpte 3 par. Yay! Skitnice. Det blev dyrt. Fy fan vad dyrt det blev. Fy. Men i alla fall, det har faktiskt inte hänt mycket mer. Det är bra väder nu i alla fall.
Jag ska messa en person nu faktiskt och se om den här personen vill träffa mig imorgon. Annars har jag faktiskt inget speciellt att göra mer än att jag ska nog försöka ta mig in till Malmö själv. I så fall om den här personen inte kan. Så yes, så ser det ut. Så att jag avslutar vloggen här. Jag ska njuta av en Linkin Park live genom YouTube. Och bara vara helt enkelt. Jag hade kunnat träna nu egentligen. Men jag känner att jag tar det imorgon istället. Tror jag. Vi får se om det blir imorgon eller andra. Vi får se. Men jag ska njuta av en Linkin Park. Så ses vi imorgon igen.